Said El-Mughrabi också med det som jag på förhör med, yeah, med dig. Jag tänkte bara säga en sak också. Att, innan inspelningen igår. Ja, just det. Ja, just det. Varsågod. Ja, Benjamin. Jag förstår ju att det här är mycket vatten som har runnit under broarna sedan 2017. Mm. Men jag tänkte börja så här. Känner du Said El-Mughrabi? Mm. Hur har ni lärt känna varandra? Genom Ahmed Jawad. Genom, ja. Och hur känner du honom då? Said eller? Nej, Ahmed Jawad. Ja, honom är känd sedan långt tillbaka. Ja. Är ni barndomsvänner? Han har hängt med min bror i början. Okay. Så sen när jag blir lite äldre så brukar jag så börja hänga med Osa. Och har du bott på Rosengård? Eller bor kanske? Nej. Sist jag bodde där i Vuxväg. Men det var fram till jag var 9 något sånt. Okay. Så det var nog längre. Då har vi rätt ut det. Du känner sig, eller Mugabe. Har du... Jag säger ordet umgås. Har ni träffats och gjort saker och ting tillsammans under åren? Ja, det har varit mest i samband när jag bestämde något med Ahmed Jawad. Om vi har gått ut och käkat eller någonting. Så har det varit att han också varit där. Så har han också varit med? Okej. Okay. Så det är inte... Som du minns så är det inte någon direkt att du och Said bestämmer att ni ska göra någonting. Utan ofta är det att Jawad ska göra något och så träffar du Said också. Ja, precis. Jag förstår. Och vad kan vara för typ av jag tänker så, är det några fritidsintressen eller någon sport eller sånt där ni har gjort tillsammans, eller något spel eller någonting? Det har varit att vi har varit inte en kafé, gått till go-kart. Go-kart? Ut och käka något gott, ja, tillsammans med oss. Någonting om dataspel eller internetkafé, är det någonting du håller på med? Ja, jag brukar spela ofta. Du gör det, ja. Och vad spelar du då för något? Alltså, vart någonstans? Eller vad? Nej, vad? Vad? Counter-Strike. Counter-Strike, ja. Mm. Är det någonting som du har också varit med på när Jawad och Said har spelat? Mm. Jag har varit Counter-Strike för det mesta i Game City. Okej. Okay. Är ni många som åker iväg och ska göra detta då? Ja, vi brukar vara många. Och flera bilar kanske? Ja. Det är inget ovanligt. Nej. Käkar ni tillsammans? Ja. Mm. Okej, det var lite allmänt. Då är det så här att någon gång under 2017 så blev du ju faktiskt frihetsberövad och fick en offentlig försvarare, advokat Fredrik Ernford, och satt i polisförhör. Minns du detta? Att jag satt i polisförhör, ja. Ja. Och minns du vad det handlade om? Vad trodde man? Att... Jag var misstänkt att vara skytten. Okej, okay. Skytten, om jag då syftar ut på den som ska ha skjutit Abdulaziz. Ja. Och varför trodde man det? Förstod du det? Inte från början, men sen kom det fram i häktesförhandlingen, tror jag det var. Att jag hade samma byxor som personen. Jag hade likadana byxor. Okay. Adidas byxor var det då. Okej. Okay. Så de liknade varandra tydligen. Minns du när polisen grep dig? Just det tillfället minns jag att det var ju i en parkering. Ja. Och var det kopplat till någon bil? Jag körde en bil, men jag minns inte vilken bil jag körde. Nej. Och minns du idag vem, eller om det var något sällskap i bilen under färden? Alltså jag minns inte riktigt hela den händelsen så, men jag har ju läst, jag har ju gått in och läst på förhöret och så nu vet jag ändå vem som var i bilen. Men det är ingenting jag har riktigt på minnet. Ja. Det var ju Said, Ahmed och Ahmed Jawad. Ja. Mm. Har du, och du är förare, har du någon uppfattning om... Vad säger El-Mughrabi? Vi satt under den färden. Nej, jag minns inte. Du minns inte, nej. Ja, nej, men jag släpper den biten, för vi har rätt så väl utrett vilka som var i bilen och så vidare. Men minns du idag vad ni skulle göra för någonting? Om inte polisen hade stoppat er? Alltså, jag minns att jag skulle gå och träna med Osam. Du och Osam skulle träna? Ja, precis. Och var Osam någonstans då? Minns du det? Han var i en annan bil.
Ja, så, ja. Så att ni, då kan jag förstå så att ni var två bilar med personer som, och i den andra bilen var Ossam som du skulle träna med. Hade du Ossam bestämt det tidigare då? Ja, via telefon. Det var anledningen till varför han skulle komma med mig. Ja. Nu är det ju så att vi ser ju på en övervakningskamera här, om jag nu har förstått här rätt, att ni är på någon pizzeria och käkar. Jag minns att jag åt, men jag minns inte hela den händelseförloppen, var vi åt eller någonting. Nej. Det är inte något jag har i minnet. Så om vi nu fångar ihop det. Mm. Vi har en minnesbild att du i alla fall kör en bil. Mm. Och du har också att din kompis Ossam, han har kört en annan bil. Mm. Och ni ska väga och träna. Och du är någonstans och käkar. Och sen så tar polisen dig. Mm. Ja. Har du under den tiden innan polisen tagit dig lagt märke till något speciellt, hört talas om mordplaner, sett vapen eller folk som pratar om att de har dödat någon och sådant i bilen eller? Som jag minns det så var det precis som vilken dag som helst då jag var ute och gjort mina grejer och skulle bli ute och käka sen gå och träna. Jag har inte minne av att vad jag snackade om just den dagen eller någonting. Det kan jag inte ha efter 4 år. Nej. Men och du minns det som vilken dag som helst. Så om jag hade, om du inte hade blivit gripen den här dagen så kunde jag fråga dig vad som helst egentligen, vilken dag som helst. Du har inte, det är inget speciellt det här. Men jag läste förut också, det kan ju vara vilken dag som helst. Det behöver inte bara vara förknippat till det datumet. För dig? För mig, ja. För det är det jag gör om dagarna, så som jag berättat förut. Och jag har haft kontakt med dig, men du kommer inte ihåg mig att du måste hänga upp det på att du har blivit häktad och du har haft försvarare för att kunna liksom landa in det här. Är det riktigt? Mm. Mm. Just det, då byter jag lite ämne. Vi har ett litet spår till. Det har ju varit en Snapchat-grupp som vi har tittat på. Vi har uttagit i utredning också. Minns du om du har varit med i, om jag bara säger Snapchat-grupper överhuvudtaget? Jag är med i många Snapchat-grupper med olika vänner. Så det... Minns du om du har varit med i någon Snapchat-grupp där Jawad har varit med? Säkerligen. Vad brukar han kalla sig? Ingen aning. Ahmad. Det är jag som, alltså, grejen är den, det är jag som döper om han i min Snapchat. Ja. Så jag har ingen aning vad jag döpt om han till. Nej. Det är då det som syns. Och vad kan du tänkas kalla dig i Snapchat-grupp? Benne. Benne, ja. Mm. Vi har ju tittat här i en speciell grupp som är aktiva den här dagen när du sen stoppas av polisen. Och där är ju en som kallar sig för Benneman. Benne är ett Benneman. Är det någonting som skulle kunna vara du? Ja. Och sen är det någon som heter Sigalo, Radio 12 Sigalo. Jag påstår att det är Jawad. Vet du om det är så eller? Ingen aning. Nej. Och där har det varit en del diskussioner om videos och liknande. Vad brukar det handla om när ni håller på med videofilmer i de här Snapchat-grupperna? Det kan vara allt möjligt. Det kan vara någon rolig video från Facebook eller vad som helst. Något som ni skojar om, menar du? Precis. Ja. Det är det hela meningen med gruppen. Det är en flipgrupp. Det är en flipgrupp? Ja. Bra. Det var egentligen det jag ville prata med dig om. Så tror jag... Ja, jag kan ställa en fråga. Det är en jättesvår fråga. Men kommer du ihåg i den här bilen som du körde vilka telefoner folk hade och någon särskild telefon? Nej, ingen aning. Du har inget minne av det? Och om jag säger ordet Blackberry, har du någon aning? Nej. Tack. Tack. Du berättade här inledningsvis att du känner Sayed El-Moghrabi genom Ahmad Jawad. Då ni blev gripna i mars 2017, 30 mars var det. Hur länge hade du känt Sayed El-Moghrabi då? Jag minns inte. Jag tror jag nämnde det i förhöret. Jag hänvisade till förhöret. Du hänvisade till förhöret? Jag kan inte minnas så långt tillbaka hur länge jag har känt honom. Nej, men då tittar vi på ditt förhör. Och då hölls ju den 1 april. Mm. Så det är bara någon dag efter gripandet är det ett förhör. Och då läser jag från det förhöret på sidan 98-63 för oss som har
protokollet. Rätt så långt ner där så är där en rubrik som heter Sayed el-Mograbi. Och detta är ju vad polisen har skrivit ner att du har sagt. Jag har känt honom en kort period. Jag känner honom genom Ahmad Javad. När jag bestämmer träff med Javad så är han ibland med. Jag har känt honom i cirka 1,5 månad. Jag vet inte hur många gånger jag har träffat honom. 1,5 månad säger du i förhöret. Kan det stämma att du har sagt så till polisen? Säkerligen. 1,5 månad då, om jag räknar bak från då slutet av mars så hamnar jag i mitten av februari. Att du har känt honom sedan dess. Kan det vara så, mitten av februari 17? Jag har ingen aning om det är mitten av februari, januari eller någonting. Det kan jag inte veta jag exakt när jag lärde känna honom. Det är inte så att jag skriver upp det, jag lärde känna honom just den här datumet. Men jag förstår det som att du hade känt Ahmad Javad länge. Mm. Och du känner Sayed el-Mograbi genom honom och hade känt honom då sedan februari någon gång. Vad är det då som gör att du lär känna Sayed el-Mograbi? Jag ska bestämma träff med Ahmed. Vi ska ut och käka lite på något roligt. Så tar jag med folk ju. Men före dess, hade Ahmad Javad umgåtts någonting med Sayed el-Mograbi när du varit med? Minns inte. Du minns inte? Nej, okej. Okay. Mm. Han har en bror som heter, jag tror du nämnde när du pratade om vilka som satt i bilen, som heter Ahmad el-Mograbi som sitter i vit skjorta där. Känner du igen Ahmad? Ja, det gör jag. Ja, hur känner du honom? Genom Ahmad Javad oss. Genom Ahmad Javad? Och vid tidpunkten för gripandet är den 30 mars. Hur länge hade du känt Ahmad el-Mograbi då? Minns inte. Jag har missat föret igen. Du minns inte? Nej, för det är, jag blev gripen för 4 år sedan. Jag vet inte hur länge jag har känt han innan det. Jag minns ju inte. Nej. Om du frågar mig idag hur länge har du känt honom? Då kommer jag säga 4, 5, 6 år. Jag vet inte. Mm. Men då tittar vi i förhöret. Och där är en överskrift på samma sida som heter Ahmad el-Mograbi. Sista meningen där. Jag träffar honom för cirka 1 år sedan för första gången med Ahmad Javad. 1 år sedan. Då placerar jag i mars. Någonstans kring mars 2016 då. Kan det vara så? Stämmer det. Mm. Känner du Karajabar? Han bodde i samma område som mig. Vid tidpunkten i mars 2017 eller en annan tid? Alltså i Gulvi har bott där ett tag. Jag har bott där sedan jag var 12, 11 tror jag. Så okay. Han gick i en annan skola så jag har träffat honom flera gånger. Var ni kompisar eller? Kompis och kompis, vi kände varandra. Ni kände varandra? Mm. Okej. Okay. Mm. William Vargas. William. Är det något namn du känner igen? Menar du Willy eller? Det är möjligt att han kallas Willy ibland också. Jag tror det är han du menar. Jag känner inte honom så bra, men honom har jag också träffat med samman med Ahmad Javad. Mm. Någon som heter Federico? Nej, ingen klock. Federico Gutierrez Calderon. Har han något smeknamn kanske? Jag vet inte. Nej. Inget namn du känner igen? Taha El-Ali? Mm, nej. Eller? Jag vet inte om det är, om han har varit med någon gång i internetcafé. Om det är deras kusin eller någonting. Om det är han du menar. Okej, okay. Vad kallas han i så fall om det är han? Ingen aning. Jag känner inte han så bra personligen. Nej. Vid den här tiden i mars 2017 så fattade jag det som att du hade körkort. Mm. Ja. Yeah. Hade du någon bil? Jag minns inte, jag gick i skolan då. Jag vet inte om jag åkte med Osam till skolan eller om jag hade någon bil. Jag minns ju inte. Vet du om Ahmad Javad hade någon bil som han brukade använda eller disponera vid den här tiden? En silvrig liten Seat. Är något du känner till? Nej, jag läste förhöret. Det är väl den bilen jag blev stoppad i. Den bilen du blev stoppad i? Ja. Men om du berättar om den bilen du blev stoppad i, vad var det för bil? En silvrig Seat. Och vem var det? Ingen aning. Jag minns inte. Du körde den Silvia Seaten vid gripandet. Det framgår ju av utredningen. Körde bilen med någon annan bil eller? Men vadå körde bilen med annan bil? Vad menar du? Körde bilen så att säga ensam eller körde den tillsammans med någon annan bil? När du blev gripen? Det var jag och Osam tillsammans. Vi var 2 bilar. Det var 2 bilar. Och vem satt i Osams bil? Jag minns inte.
Du sa det också på försvarens frågor. Osan var i en annan bil precis. Så det är två bilar. Mm. Och du vet inte vem som var i Osams bil eller? Nej, jag minns inte. Varför åkte ni de här två bilarna tillsammans? Det minns jag inte heller, men jag tror jag nämnde i förut. Så jag hänvisade till förut. Jag tror jag sa att alla hade inte körkort, tror jag det var. Var körde ni ifrån? Jag minns inte, men jag tror det var från Osam. Från Osam? Ja. Fjusjevägen 31B? Ja, det är där de bor, ja. Och vem var det som kom till Osam på Fjusjevägen? Jag minns inte. Och var körde ni från Fjusjevägen? Till Bennetsväg, eller? Till Bennetsväg? Tror jag det, ja. Direkt, eller? Jag minns inte. Hela händelseförloppet just den dagen. Jag minns inte så mycket från den dagen. Nej. I den här tiden hade din familj någon verksamhet, någon affär. Var var det någonstans? I Jägersro. Jobbar du? E-center? Ja, det är vid Jägersro. Ja. Fosieområdet. Jobbar du i butiken någonting den 30 mars? Ja, det gjorde jag. Vilken tid då? Jag minns inte. När brukade butiken stänga? 7 eller 8. Nu har de 8. Jag minns inte om det var 7 den tiden. 19 tiden. Mm. Så du jobbade i butiken den här dagen? Och hur länge då? Jag minns inte. Minns du om du stängde butiken tidigare av någon anledning? Jag minns inte. Du minns inte? Jag tänkte att vi ska titta på ett samtal mellan dig och Ahmad Javad, som jag menar att det är ni som pratar. Jag tänker att jag spelar det. Sidan 53-35. Tjena, Benne. Var du kommande? Men vad bror, ingen chaufför. Brorsad, du borde sagt sånt här tidigare, man. Vadå? Varför får du mig stress att stänga affären i chips i dag? Förlåt, bror, valla. Jävla fattigt den här stressen. Ska jag komma? Var ska jag komma? Vad ska jag flyga till där, man? Vänta, stämma, chaufför. Jag ringer strax. Vad sa du? Jag ringer strax. Nej, nej. Snälla. Vem är det som pratar? Det är väl jag. Med? Med Jawad. Du säger så här, varför får du mig att stressa och stänga affären, din kuksugare? Vad handlar det om? Ingen aning, jag minns inte. Du minns inte? Nej. Har han kontaktat dig på något sätt? Jag var tidigare och stressat dig på något sätt. Du har ju tömt telefonen, du har sett allt. Det är säkert inte första gången jag kallar en kuksugare och säger, varför stressar du mig? Mm. Och stänga affären? Stängde du tidigare eller fick du stressa och stänga eller hur var det? Jag har ingen aning. Ingen aning? Det talades om en pizzeria här. Okej. Att ni varit och ätit på en pizzeria. Den här kvällen, den 30 mars. Minns du någonting kring det? Nej. Minns du hur du kom dit? Jag antar väl att jag körde. Från var då? Jag minns inte. Vem satt i bilen? Det minns jag inte heller. Var det mer än en bil vid pizzerian? Det minns jag inte, men det tror jag inte. Jag hänvisade till förut. Och vilken bil var det som var vid pizzerian? Vilken pizzeria? Där vi käkade, eller? Ja. Du menade, vilken bil var vid pizzerian? Du sa att du antar att det var du som körde till pizzerian. Och vilken bil körde du till pizzerian? Det måste säkert ha varit samma bil. Den var bestoppad med. Säg att den. Antagligen. Mm. Är du ute och har någon kontakt med någon som sitter i en bil? Medan du är på pizzerian, är det något du minns? Jag minns inte. Är det mer än en, återigen, är det mer än en bil i pizzerian som du känner till? För att verka vad jag kan minnas, så nej. Är Kar Jabbar vid pizzerian i en bil? Skulle han vara det, eller? Jag frågar dig. Ingen aning, jag minns inte. Du minns inte? Jag kommer ihåg, så var det bara vi och en bil. Gick ut och käka. Jag tänker att jag ska spela upp en liten snutt från filmen från pizzerian och ställa någon fråga om du vet vad det är som händer där.
och jag går fram. Det här är några minuter framför vanlig tid, men jag tänkte ställa frågor kring den tiden som står i. Klockan är strax före 8:30 när ni kommer hit, menar jag. Klockan är ungefär 20:25, verklig tid, när man ser en bil här i dörröppningen. Vad är det för bil? Har du någon uppfattning? Nej, ingen aning. Då nästa en sekvens här som jag vill ställa frågor kring. Så jag går fram lite. Vem är det? Det är jag. Det är du. Mm. Och vem är det? Ahmed. Ahmed Javad. Mm. Och här är ni ute. Har ni gått ut? Det verkar som att någon röker. Spolar fram lite. ...20:39:54. Så ser man strålkastare där du går in. Bara några sekunder senare så går du ut igen. Ta fram den någon minut. 20:42:20. Kameratid. Ni står här ute. Vet du vad ni samtalar om, kan jag fråga? Ingen aning. Nej. Ta fram det lite, ni står här ute. Här kommer en bil. Vet du vad det är för bil som kommer där när ni står här utanför? Ingen aning. Känner du personen i bilen? Jag vet inte vad det är för bilen. Jag ska känna personen. Och här menar jag att ni tittar bort mot bilen. Kanske en snygg brud. Du har tagit av dig jackan där, så du har någon ljus tröja. Du är där, Benjamin. Okay. Och bilen har kört hit. Och du tittar. Jag menar att man ser att du går åt det hållet som bilen har kört. Vet du var du ska där? Var är det jag går någonstans? Jag försvinner ingenstans, det syns inte. Jag kan ju vara bakom den vita väggen ju. Du ser för efter. Jag menar att du syns i fönstret här, vi tittar igen. Mm. Där. Okej, okay, står jag still där eller vad gör jag? Var går du där? Jag har ingen aning, men... Har du kontakt med föraren i den silvriga bilen? Vilken silvriga bil? Som vi såg köra här. Eller ljusa bilen får jag kalla den. Har du kontakt med någon? Jag har ingen aning vad det är för bil. Jag säger inte heller att jag går ditåt. Det syns inte på videon. Sällskapet går in, förutom du och du. Mm. De tre går in. Här ser man bilen där bak. Menar jag att det är den bilen. Sällskapet går in. Man ser bilen backa och köra fram där. Vem är det i den bilen då? Kan det inte vara jag eller? Varför jag frågar dig, vet du vem som sitter i den bilen i det läget? Kanske jag, ingen aning. Kanske du? Vi parkerar ju där, såg det ut som du visade videon innan. Och varför skulle du sitta i den bilen i det läget? Kanske jag parkerar på ett förbjudet ställe som inte får böter, jag har ingen aning. Men den bilen har jag sett köras här precis innan. Vem är det då som kör den bilen i det läget? För då är ni fyra i bil och där är en bil som kör. Okej, vem kör den bilen då? Är det samma bil eller? Jag påstår det.
Jaha, det ser inte jag på videon. Jag har ingen aning. Men är det så att medan killarna är inne i pizzerian eller står utanför att du kör eller åker en bil utanför? Nej, jag har ingen aning. Någonting? Är det du ingen som aning? Att jag kom så med bilen? I detta läget är du fortfarande ute och vet var du är någonstans? Ingen aning. Vi fortsätter att titta. Och 20:44:03 så menar jag att den bilen syns igen. Så det är ungefär 10 sekunder kvar. Här kommer du. Här syns det i fönstret menar jag. Jag spelar tillbaka lite. Du kommer springandes här. Där menar jag att du kommer in där. Och samtidigt så kommer den här bilen. Menar jag att det är snarligt att det är samma bil. Det är samma utseende. Och då är min fråga. Bilen svängde ju vänster. Hur kom den där uppe ifrån? Då är min fråga. Du går ut här. Jag menar att du syns i fönstret här. Ja. Och sen när du kommer in så kommer du härifrån. Utan att ha syns igen här. Okay. Hur kommer det sig? Har du suttit i en bil? Som jag ser det, som det ser ut på videon. Kanske jag flyttat bilen. Vi har parkerat fel. Och jag flyttar den till ett ställe som inte får böter. Du kan ha flyttat bilen. Ja, absolut. Jag har ingen aning. Men som det ser ut, men den bilen du har flyttat, är det den man ser komma här i ett tidigare läge när du rör dig mot den bilen? Hur ser du om det är samma bil eller olika bilar? Jag förstår inte hur du gör den kopplingen. Vad är det då som gör att du... Ja, jag har ingen aning. Men hon gjorde en viss koppling som jag inte förstår. Då får hon utveckla det. Säg om den kopplingen. För jag menar att det är en bil som är... väldigt lik i sitt utseende och som befinner sig här samtidigt vid samma tid. Och man ser den komma här menar jag. Den svänger höger och jag tycker man ser det i fönstret här. Och den bilen med precis samma utseende ser man sen här igen. Och du kommer från samma håll. Och då är ju min fråga om du har gått in i en bil som har körts av en person som vi inte ser på filmen. Fyra personer på filmen. Är det en femte person på plats som du känner? Nej, ingen aning. Ingen aning, är det Kara Jabbar? Ingen aning. Ingen aning? Tror jag inte. Hade du kommit ihåg om du hade träffat Kara Jabbar här i en bil? Absolut, säkerligen. Säkerligen. Så vitt jag vet, jag ser det på vinnen så ser jag bara oss. Men kan du förklara det här att du syns i öppningen här, du går höger. Och sen att du kommer från detta hålet utan att ha passerat här. Hur kommer det sig? Sitter du i en bil eller hur tar du dig? Jag har ingen aning, kanske det är jag flyttar vår bil som jag sa till dig innan. Du kan få flytta bilen? Som jag körde. Och varför gör du det i så fall? Vi har parkerat fel från början. Mm. Och vad är det som får dig att tänka att du har parkerat fel när du står ute med killarna och någon verkar röka? Vad är det som får dig att tänka så? Det är bara vad jag tror, för jag bara gissar mig fram nu, för jag sa mig gå ut dit och sen köra med bilen dit. Antagligen, jag vet inte om jag gjorde det. Mm. Så det är en av anledningarna vad jag kan säga det. Mm. Och den bilen som du, vi tar den sekvensen igen, som att du ifrågasätter det. Man kan ju olika uppfattning. Där kommer en bil och jag menar att ni grabbar tittar dit. Den kör in. ...20:42:53 kommer en bil med samma utseende och denna gången menar jag att du rör dig dit. Du står där. Mm. Där menar jag att man ser dig i fönstret. Du rör dig mot bilen. Kan det vara så att du rör dig mot en bil som har kört till platsen här? Jag en silvrig eller ljus bil? Jag har ingen aning. Du har ingen aning? Nej. Mm. Kara Jabbar, vid den här tiden hade han körkort? Med ingen aning. Brukar han köra bil? Jag har ingen aning. Från pizzerian, det framgår att ni lämnar vid 20:55 ungefär. Ni lämnar i två omgångar men ganska nära i tiden. Hur tar ni er ifrån pizzerian sen i fyra? Säkert med samma bil.
Samma säten? Ja, jag tror det. Okej, okay. Och var står den? Någonstans, parkerad? Jag har ingen aning. Ingen aning. Var åker ni? Jag tror vi gick för att hämta Osam, tror jag det var. Osam, Fjusjevägen? Ja, det tror jag. Okej. Okay. Mm. Ska lyssna på ett samtal som rings 2052. Det är från Ahmad Javads telefon och det är när ni är förd med att lämna pizzerian. 5352. Jag spelar det samtalet och så kommer jag ställa någon fråga kring det. Jag påstår inte att det är du som pratar så att du är med på det. Mm. Okej, men vi har till Ekozon, bara om 10. Yes. Så du följer med hem till bilen? Yes, vi ringer. Ja? Vad är det? Det står vi där vid Rosmarken. Så jag kommer plocka upp den denna musikare dit. När? Om 10 minuter. 21? 10 minuter. Ja. يلا وخذ البنع دمي بغلطة هي يلا Ahmad Javad pratar med sin bror Osam Javad. Är du tillsammans med Javad när han ringer detta samtalet? Ingen aning. Är det något du uppmärksammar att han ringer något samtal om någon bil? Nej, minns inte. Är det något snack när ni är tillsammans där efter pizzerian eller i samband med att ni lämnar pizzerian om att det ska hämtas en bil? Nej, jag minns inte. Du minns inte? Du minns inte om det är något snack om huruvida ni ska hämta en bil? Nej. Nej? Okej. Sen är det ett samtal 21 och 18 och då positionerar Javad på sin så kallade hemmamast i närheten av Fjusevägen och han säger till sin bror, jag är vid bron om en sekund och klockan är 21 och 18. Kommer du ihåg något sånt samtal? Jag tänker att han sitter i en bil med dig idag, Benjamin Oisel bland annat med dig. Minns du ett sånt samtal med brodern? Nej, jag minns inte. Du minns inte? Nej. Och 21.18, då kan vi klocka det rätt så bra när ni hämtar upp oss som jag värd. Och sen så grips ni. Jag har sagt att ni grips runt 22.07 till 22.10. Någonstans där har jag klockat det. Och då går det ju nästan en timme där. Mellan det att Ahmad Javad säger till sin bror, nu är vi här. Till det att ni grips. Vad händer under den timmen? Det är inte riktigt en timme, men... Jag minns inte riktigt, men jag tror jag nämnde i förhöret. Så jag hänvisade till förhöret. Är ni på Gustenborg någonting? Jag har läst förhöret nu så jag har sagt att jag är där. Då är det där antagligen, men jag minns inte riktigt. Du minns inte? Nej. Minns du om du ser någon ytterligare Seat stå parkerad vid Bennets väg? Menar jag Bennets väg? En till Seat? Mm. Liknande min eller? Den jag körde eller? En Seat. En mörkare Seat. Är det något du ser? Nej, och som jag värd har till polisen, han sa inte så mycket vid rättegången här, men jag fick läsa upp en hel del från hans förhör. Han pratade om att det skulle stå en mörkare Seat parkerad vid Bennets väg. Att ni åkte först från Fjusevägen till Bennets väg och där stod en mörkare Seat parkerad som var större än den silvriga. Vad säger du om den uppgiften? Har du lagt märke till något sånt? Nej. Vad säger du om den här uppgiften som han har lämnat då i polisför att ni först tog er från Fjusevägen till Bennets väg och sen till Augustenborg? Vad säger du om det? Jag har ingen aning. Men minns du att du har varit på Augustenborg? Minns och minns. Jag tror jag nämnde det i förhöret. Du tror du nämnde det i förhöret, men idag? Jag var där också. Du kan ha varit där, eller? Jag nämnde det i förhöret, väl? Men nu är det dina minnesbilder idag? Nej, jag har inte så mycket minne från den dagen. Mm. Okej. Okay. Ahmad El Mograbi satt i följebilen. Var blev han upphämtad? Minns inte. Det minns inte. Det här med att ni befann er på Bennets väg eller Rosengård. Jag vet inte om
och som har kunnat vara så säker på exakt var ni körde på Rosengård. Det stämmer överens med att en spanare har sagt att hon såg UHX:en på Adlerfälts väg som är vid Rosengård klockan 21.38 och att han åkte med två andra bilar. Vad säger du om det? UHX:en är ju Seaten. Kan det vara så att Seaten, UHX:en har lämnat Augustenborg med två andra bilar strax efter 21.30? Vad säger du om det? Inget jag minns av. På Augustenborg? Du har inget minne av Gustenborg idag, eller? Nej, inte riktigt. Nej. Och Karjabba, jag återigen, jag frågar igen. Träffade du honom den 30 mars? Nej, inte vad jag minns. Inte vad du minns? Nej. Och idag har du inga egentliga minnesbilder av Augustenborg, men att du vet att de har sagt i polisför att ni var där. Mm. Jag tänker att det har gått lång tid, jag vet. Men det är en speciell händelse där du blir gripen och misstänkt för ett jätteallvarligt brott sen. Men ja, alltså, det enda jag minns är att du blir gripen. Minnet. Det är det som är speciellt just för den dagen. Ja. Det resterande, det kan vara precis som vilken dag som helst. Så det är inte något jag lagt i minnet eller något speciellt som har hänt. Men i vart fall så säger Åsa Javad att på till polisen, då jag har fått läsa upp det, att från Fjosevägen så åker ni idag till Rosengård och där står en mörk Seat som är lite skadad på något sätt. Och han får köra den ifrån Bennetsväg sen till Augustenborg och att du är där och kör Seaten. Och att ni sen kör då till Augustenborg och han menar att där står hans, detta har han sagt i polisen, där står hans Skoda parkerad och han får nycklarna av sin bror Ahmad Javad och han blir tillsagd av en vän till Ahmad Javad att här är, där står Skådan. Är det något du lägger märke till på Augustenborg? Nej. Att Åsam Javad hämtar sin Skoda där? Nej, jag minns inte. Vet du vem som har använt Skådan den här dagen den 30 mars? Jag har ingen aning vilken bil det är heller, för jag minns inte. Nej, du minns inte. Okej. Okay. Det finns ett samtal som Karjabba, som ju inte grips. Karjabba. Jag kan ju ställa den frågan först. Jag fattar ju som att du minns inte. Men mitt påstående är så här. Att du kör UX:en från Augustenborg sen. Kör tillsammans med en bil till. Och det är du med på. Ni grips två bilar. Men att det är en tredje bil som kör med och att det är den större Seaten. Vad säger du om det? Att ni är tre bilar som kör? Ja, det är inget jag minns. Det är inget du minns? Nej. Nej. Och som jag väl har sagt i sitt polisförhör. Att den 7 april i ett förhör på sidan 96-56 som jag läste. Där står det att ni lämnade tre bilar men att ni kom från... Den första bilen kom från de andra för att den fick, hade grönt ljus och sen fick de andra rött ljus. Den större säger att den kom från den andra, de andra bilarna. Är det något du minns? Nej. Inget du minns? Nej, inget jag minns. Och tittar man då i ett samtal som Karjabba har. Han är på fri fot, han grips ju inte. Som han pratar med en tidigare rektor på skolan han gick på. Mm. I april är det han pratar. Då säger han, läste du 7 personer greps? Jag och en vän var 9 personer. Men jag och min, vi var 3 bilar vet du. Vi var på väg att äta. Sen precis innan trafikhuset hinner bli rött så kör jag så stannar de andra 2 bilarna. Vad säger han i ett telefonsamtal? Precis det som Ahmad Javad säger när han sitter häktad med restriktioner. Att det är 3 bilar som åker tillsammans. Vad säger de det? Jag har inget minne av det. Du har inget minne av det? Var det någonting du kom ihåg i polisförhör då? Var det någonting du nämnde i polisförhör? Att det skulle vara 3 bilar? Jag menar att det är 3 bilar. Karjabba säger det var 3 bilar. Och som jag varit säger polisförhör det var 3 bilar. Jag har inget minne av det. Har du nämnt i polisförhör? Ja, det var 3 bilar. Mm. Det tror jag inte. Var nej. Det?
Skulle du ha nämnt det? För då, då, det är precis efter det har hänt. Skulle du ha nämnt det då? Att ni var tre bilar om det var så? Jag har inget minne av det. Du har inget minne av det? Okej. Okay. I samband med gripandet där sju personer grips. Det är två bilar. Det säger att den är TCT. Så tas den Blackberry i beslag. Vet du någonting om den Blackberryn? Vad sa du i samband med vi grips? Så tas den Blackberry i beslag. Okej. Okay. Mm. Vet du någonting om en Blackberry? Nej. Jag påstår att den togs från Ahmad Javad, att den låg i hans ficka. Det säger polisen. Ahmad Javad säger att den låg i bilen. Vad säger du? Har Ahmad Javad haft någon Blackberry vid den här tiden? Jag har ingen aning. Du har ingen aning? Nej. Oavsett vem den har tagits från så är det ju helt utåt att den finns i bilen som du färdas i tillsammans med bland annat Ahmad Javad. Och då tänker jag att jag ska ställa en fråga kring ett meddelande där som finns i fuppen på sidan 6045 som skrivs precis innan ingripandet, precis innan polisen slår till. Hanterar du kör bilen? Hanterar du någon telefon medan du kör bilen? Jag har ingen aning, jag minns inte. Du minns inte? Då är det ett meddelande som är på ett svar på ett meddelande som skickas 2203. Okay. Från en användare som heter Patio. Där han skriver bland annat: bror, det är Guds vilja, nu är det avslutat, nu är jag lite pank med pengar. 50 euro till er. 150 euro fast i hästskon och kanske 200 000 euro i låsta på grejer som ska komma in. Så fort jag är på benen, bror, jag ska bygga upp det bra så du bygger upp dina killar. Och sen ska vi sakta ta marknaden i denna svettiga staden. Det bästa är att ingen vet, vi känner varandra. Jag har kontakter, kontanter, står det kontakter, tänker jag det ska vara. Inom allt, bror, jag har vapen och allt, bror. Hela Europa vill jobba med mig, bror. Vi har en mycket, mycket fin väg tillsammans. Mycket, mycket fin väg framför oss. Och så svaret på detta, 2206. Och då är ju Blackberryn i bilen, oavsett vem som har den. Inshallah, bror, är med dig hela vägen och grabbarna med. Om det är Ahmad Javad som är innehavaren av Blackberryn, som jag påstår, vem är grabbarna? Jag har ingen aning. Ingår du i grabbarna? Jag har ingen aning vad som menas ens på detta här. Då. Har du hört det där uttrycket grabbarna? Du menar du har hört uttrycket? Har du hört det användas? Alltså i samband med detta här att vi greps, eller? Ja, eller överhuvudtaget i den här av Ahmad Javad eller någon annan. Jag har ingen aning, inte vad jag minns. Shabab, vad är det för något? Ingen aning. Har du hört någon kallas Shabab? Nej. Titta lite på dina polisförhör. Först när ni grips, för det är ju ett gripande även om inte ni i det skedet är misstänkta. Rent semantiskt språkligt så är det ju ett gripande, men ni hörs först alla sju utan att det delges som misstanke. Minns du det? Att du hörs först som vittne är det ju då egentligen. Minns du det? Jag minns att jag hörs, ja. Ja, först. Och då delges inte misstanke. Då får du en hel del frågor på sidan 98-56. Kommer du ihåg hur du agerar då i förhöret utan att vara misstänkt? Nej, jag minns inte. Om man tittar på sidan 98-56 på varenda fråga är det inga kommentar, ingen kommentar, ingen kommentar, ingen kommentar, ingen kommentar. Rakt igenom ingen kommentar. Och så avslutas det med Benjamin är ovillig att svara på frågor genom hela förhöret. Du får frågan till exempel, vad gjorde du ikväll? Du är inte misstänkt för brott. Du säger att det är en vanlig kväll för dig, inget speciellt. Varför väljer du en sån här allvarlig... I en utredning om ett så allvarligt brott, varför väljer du att svara inga kommentarer rakt igenom? Jag minns inte. Har du under den här kvällen fått någon information om att någon som du umgås med eller någon du har träffat under kvällen har varit inblandad i ett allvarligt brott? Jag minns inte, jag har ingen aning. Ingen aning. Hur fick du reda på att Abdulaziz blivit ihjälskjuten? Det vet jag inte om vi fick reda på den dagen eller inte. Jag har ingen aning. Men var det någonting du pratade med de andra som du träffade på kvällen på pizzerian, ni fyra på pizzerian, pratade ni någonting om att det var en skjutning? Jag minns inte vad jag pratade om den dagen. Kände du till Abdulaziz? Jag kände inte honom alls, nej. Kände de andra Abdulaziz? Är det någon uppfattning du har? Ingen aning. Sayed El-Mograbi menar att han var väldigt god, eller att han var god vän med Abdulaziz. Ahmad Javad kände Abdulaziz.
Är det ingenting som kommer upp att deras vän har blivit ihjälskjuten när ni är på pizzerian? Jag minns inte. Du minns inte? Du minns inte om det diskuteras överhuvudtaget? Absolut inte. Minns inte? Vad som diskuteras den dagen. I nästa förhör så delges du misstanke och du har ju då en försvarare. Och då är jag på sidan 98-62. Och där är den fråga på mitten. Hur kör du från pizzerian till Fosievägen 31B? Jag sa fel nu, jag sa fel tidigare. Vi hämtar Ossan på Fosievägen 31B. Han hoppar in i vår bil. Då sitter jag, Ahmad Javad, Sayed Mokrabi, Willy och Ossan som hoppar in med oss i bilen när vi kör från Fosievägen. Vi körde till Augustenborg vid torget vid parkeringen. Jag vet inte exakt vad gatan heter. Där hämtar vi Ossams bil. Det var där vi skiftades. Willy gick över till Ossams bil och Ossam som satt i vår bil gick över i sin egen bil. Ahmad Mokrabi kom över till vår bil. Var kom Ahmad ifrån? Jag vet inte om han stod och väntade där eller om han kom gåendes. Jag gick inte ut och hälsade på honom. Vi körde till Bennets väg och blev stoppade. Som det verkar här så menar du ju då att ni körde från Fosievägen till Augustenborg och att Ahmad El-Mograbi då kom över till er bil. Har du sagt så till polisen? Jag minns inte hur det gick till den dagen, men om det står sig före så är det det som stämmer. För här säger du ju då att ni kör från Fosievägen till Augustenborg. Och som jag värd som sagt har sagt till polisen att ni körde till Rosengård. UHX:en ses av polis 21.38 på Rosengård. Och den ses sen köra till Augustenborg. Vad säger du om det? Jag har ingen aning. Jag minns inte. Men om det är så att ni först kör till Rosengård och allting pekar på det. Varför hoppar du över det momentet i ditt förhör här, polisförhör? Kanske jag minns inte. Jag har ingen aning. Har du fått någon information den här kvällen som kan vara känslig att dela i polisen? Nej. Inte? Tror jag inte. Har du haft någon kontakt tidigare på dagen med Ahmad Javad den här dagen i den 30:e? Minns inte. Du minns inte? Okej. Okay. Om man tittar i fuppen på sidan 41-17. Så är det sms från ditt nummer. Eller till. Nu ska jag säga så att jag tänker rätt. Ut. Det är från Javads lista. Så det är till Benjamin Özal. 14.50 så är det från Ahmad Javads 2318-nummer till ditt nummer. 48.66. Den telefonen togs i beslag från dig också i samband med gripandet. Hej, hej, det är Douglas. Är du klar? Vad handlar detta om? Jag har ingen aning. Ska du köra Ahmad Javad någonting? Nej, jag minns inte. Du minns inte? Träffas ni? Nej, jag minns inte. Du minns inte? Nej. Nej. Okej, tack. Tack så mycket. Åkermark frågar. Hej, jag sitter här bakom Johan Åkermark. Jag heter Ahmad El-Mograbis advokat. Du nämnde här tidigare att... Som jag förstod det var Ahmad El-Mograbi satt också i eran bil så att säga när ni greps. Var det så att ni hade gått i gymnasiet också samtidigt men i och för sig inte kanske lärt känna varandra? Riktigt? Nej, jag vet att han gick där men jag kände inte honom då. Nej, vilket gymnasium var det? Agnes Reed. Okej, okay. Vet du vad han gick för linje eller utbildning? Eller? Ingen aning, men antagligen fordon. För de flesta går fordon där. Fordon? Mm. Gymnasium. Okej. Okay. Vad vet du annars om honom då? Hur menar du, vad vet du? Alltså ryktemässigt eller han är som person? Eller nej, vad? Hur han är som person. Snäll och omtänksam. Ja. Generös. Det är den bilden jag fått av honom. Okej. Okay. Följer ihop med honom. Ja. Du pratade tidigare här om du umgicks med hans bror då, Sayed. Och ni körde go-kart och spelade Counter-Strike på Game City och ute och åkte bil och käka och sådär.
Brukade Ahmad också vara med då, eller? Ja, absolut. Ja. Fanns det någon anledning för dig att misstänka den här dagen, den här 30 mars då, som är nästan exakt 4 år sedan? Fanns det någon anledning för dig att misstänka att han skulle vara inblandad i ett mord den här dagen? Nej. Det var ingenting som indikerade? För man var allting frid och fröjd, det var precis som vilken dag som helst. Ja, det var ingen skillnad mot alla andra dagar ni hängde? Nej, precis. Nej. Okej, tack. Jag har inga fler frågor. Inga ytterligare frågor? Jag kan bara hänga på för svaret. Sista fråga där. Det fanns ingen anledning för dig att misstänka att Ahmad El-Maghrabi var inblandad i något mord. Hur var det med de andra? Sa du Javad? Okej. Okay. Ja, det var det jag tänkte fråga. Ja, de misstänkte. Ja, då missade jag det. Ahmad El-Maghrabi var inte inblandad, men Javad var inblandad. Javad. Ja. Nej, det var, ja. Då tog jag fel, Ahmad. Ja, inga ytterligare frågor. För då är förhöret slut.